Dubbelmoral präglar svensk public service, där vissa människor förlåts och andra människor fördöms, trots att de begår samma misstag. Hur ser egentligen public service dubbelmoral ut? Vilka personer förlåts och vilka personer fördöms för sina misstag? Och vad händer med ett medieklimat som domineras av ideologisk slagsida? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om public service dubbelmoral. Efter att ha varit slutsålda under en längre tid släpps nu mina böcker på ett nytt förlag och dessutom i storpocketformat. De första 1000 exemplaren är signerade av mig och kan dessutom köpas i ett paket tillsammans med en HJ-monogrammerad tote bag för bara 399 kronor. Beställer du nu har du dessutom böckerna och monogrampåsen i god tid som julklapp. Länk till webbshoppen hittar du i videons beskrivning. Jag avskyr dubbelmoral, och min orubbligt principfasta filmproduktion är därför helt beroende av ditt frivilliga stöd via något av betalningsalternativen här nedanför. Jag vill därför passa på att rikta ett jättestort tack till alla de av er som bidrar så att vi tillsammans kan avslöja dubbelmoralisterna och fortsätta att påverka Sveriges samhällsdebatt. För idag talar jag om demagogi, demokrati och om dubbelmoral. Häng med! Begreppet dubbelmoral beskriver en situation där samma gärning bedöms på olika sätt beroende på vem som utför den, vilket leder till inkonsekventa, ohederliga och principlösa omdömen. Rent praktiskt innebär detta att man förlåter meningsfränder men fördömer meningsmotståndare, även när de klandras för samma typ av beteende. När dubbelmoral uttrycks från inflytelserika skattefinansierade institutioner innebär detta därför att demokratisk likabehandling åsidosätts till förmån för godtyckliga ideologiska ideal. Ett aktuellt exempel på denna typ av institutionaliserad dubbelmoral gäller Sveriges Televisions hantering av kroppsaktivisten Stina Wolter. För mindre än ett år sedan delade Wolter grova antisemitiska konspirationsteorier med sina 300 000 följare på Instagram, men har trots massiv kritik nu belönats med ett helt eget kulturprogram i Sveriges Television. Programidén går ut på att kroppsaktivisten och konstnären Stina Wolter i 6 program målar av en naken kändis och pratar om synen på kroppar. Wolter kritiserades förra hösten mycket hårt för sina antisemitiska inlägg, och att Sveriges Television mindre än ett år senare tilldelar henne ett eget mysprogram på bästa sändningstid har lett till ännu en kritikstorm. Det blåser kring SVT:s kommande programserie Naken med Stina Wolter. Kritiker menar att Wolter absolut inte borde ges ett eget tv-program efter anklagelser för ett knappt år sedan om att hon spridit antisemitiska konspirationsteorier. Precis innan denna video färdigställdes meddelade dock Sveriges Television att publiceringen av Stina Wolters program skjuts fram på obestämd tid. Det är oklart exakt hur länge eftersom man uppenbarligen väntar på att Wolter ska sluta vara antisemit. Beslutet motiveras med följande anmärkningsvärda efterhandskonstruktion. I samband med Hamas terrordåd den 7 oktober spred Wolter vidare uppgifter på Instagram som var klart färgade av en antisemitisk tankemodell. Senare beskrev Wolter det själv som ett misstag och bad om ursäkt. SVT
valde att pausa publiceringen. Beckmans meddelande får det att låta som att produktionen redan tidigare hade pausat, trots att hon för bara ett par dagar sedan försvarade programmet med följande ord. Också jag har reagerat och naturligtvis tar kraftfullt avstånd från det som Stina Wolter spred. Och vet du vad? Jag tänker så här. Att vad Stina Wolter har spridit i sina sociala medier, som hon dessutom har bett om ursäkt för, det är en sak och det är en allvarlig sak. Det SVT har absolut ansvar för, det är innehållet i våra program. Beckmans argumentation saknar dock trovärdighet, eftersom Wolter de facto visat sig både oförstående och ovillig att ta till sig kritikens budskap. De uppenbara antisemitiska konspirationer som Wolter uttryckt gäller bland annat att Israel systematiskt skulle ha tagit organ och hud från dödade palestinier, att rapporterna om våldtäkt var lögn samt att Israel skulle ha dödat sina egna på festivalen. När dessa budskap kritiserades och Wolter dessutom informerades om att hon reproducerade antisemitiska konspirationsteorier menade hon sig vara utsatt för en hatkampanj och att hon inte hade gjort något fel alls. Hatet som nu strömmar in är ohanterligt. Att kritisera medias rapportering är antisemitism. Att dela att rapporterna om Israels organstöld från palestinska kroppar är bekräftade är hat. Att skriva att Israel bekräftat att deras helikoptrar sköt även på israeliska festivalbesökare är att sprida konspirationer. Detta följdes av en Instagram-video i vilken Wolter hotade med att dra sina kritiker inför rätta. Först när dessa självrättfärdigande anklagelser visade sig öka kritiken mot henne backade Wolter, och detta med orden: "Där finns åtminstone två saker som inte stämmer. Organstöldshistorien var mer komplex, samt finns uppgifter om våldtäkt. Jag beklagar att det felaktiga kom med. Innerligt. Det gör mig lika fullt inte till antisemit." En oskyldig tabbe, helt enkelt. Att inte bara dela, utan även att försvara blodiga konspirationsmyter om organstölder och helikopterattacker av den egna befolkningen. Det kan hända vem som helst, ungefär som att glömma att ställa in den antisemitiska mjölken. Slutligen valde Wolter att spela ner sin egen roll som helt betydelselös och att framställa kritiken som en spegling av en galen samtid. Att lägga fokus på en persons Instagramkonto medan folkmord pågår säger liksom allt om hur galet det blivit. Hon bad om ursäkt för att ha spridit uppgifter som inte stämmer, men menade att fokus istället borde ligga på det hon ser som Israels krigsförbrytelser, inte på henne. Även efter detta har Wolter dock fortsatt att dela antisemitiska konspirationsteorier i sociala medier. Till exempel så refererade hon så sent som den 7 september i år till sionisternas slutgiltiga plan. Den 7 oktober är förevändningen för att snabba på sionisternas slutgiltiga plan. Det Wolter delade för bara mindre än en månad sedan är alltså en konspiratorisk referens till nazisternas slutgiltiga lösning på judefrågan. Jag lämnade nu till andra att bedöma kvaliteten på Wolters halvkvädna ursäkter. Jag håller inte med dig om att Stina Wolter inte har tagit tillbaka bett om ursäkt, för det tycker jag att hon har gjort. Det här programmet är ett program om konst och handlar om kroppen. Hon medverkar som konstnär. Det är ett program om konst och har ingenting med världsläget att göra. Att försöka reducera kritiken av Wolters antisemitism till en fråga om programmets innehåll är dock att blanda bort korten fullständigt. För den underliggande frågan gäller inte Stina Wolter, utan vilka principer som Sveriges skattefinansierade medier egentligen tillämpar när de avgör vilka personer som ska få lov att synas i TV. I SVT
kan det och får finnas människor som har åsikter och tar ställning i olika frågor. Och det blir svårt eller i många fall omöjligt att företräda SVT som programledare och framförallt i journalistiska program. Där är vi ju glasklara. De här principerna är inte så glasklara. Det är bara några år sedan vi hade en känd skolprofil som det avslöjades hade spridit väldigt grova antisemitiska och homofoba saker. När det kom fram, då hade ni redan spelat in ett annat nöjesprogram På spåret. Och vad hände då? Jo, då tog man bort alla dem. Sokolnici syftar här på den tidigare folkkära skol- och integrationsdebattören rektor Hamid Safar, som hade ett riktigt bra år 2019. Han utnämndes då till Årets svensk av tidningen Fokus, valdes in i Moderaternas prestigefulla integrationskommission, fick sommarprata i P1 och som kronan på verket medverkade han i Sveriges Televisions allra mest folkkära underhållningsprogram På spåret. När Dagens Nyheter avslöjade att Safar under pseudonym tidigare hade spridit antisemitiska åsikter i sociala medier valde Sveriges Television omedelbart att radera Safars redan inspelade avsnitt av På spåret. När det kom fram, då hade ni redan spelat in ett annat nöjesprogram På spåret. Och vad hände då? Jo, då tog man bort alla dem. Den här gången vet man att Stina Wollter har gjort det och efteråt väljer man att spela in det. Så principen är inte så självklar. Innan du får svara. En kulturvänsterkvinna som sprider grova antisemitiska konspirationsteorier ger Sveriges Television alltså ett eget kulturprogram, medan en medelålders högerman som gör samma sak raderas. Detta är ett exempel på dubbelmoral inom public service. Beckmans motsägelsefullt flackande svar på denna uppenbara dubbelmoral avslöjar oavsiktligt exakt hur godtyckligt och principlöst som Sveriges Television alltid, ibland, hela tiden fäller sina omdömen. Sanningen är, det tror jag ni vet, att vi genom åren och alltid har ibland behövt fatta beslut. Kan vi ha det här i SVT eller inte? Det är bedömningar vi gör hela tiden. Det är svårt att gå in på, alltså vi har inte programtid nog att gå in på alla olika fall. Som tur är har jag tillräckligt med programtid för att redovisa en hel serie av exempel på public service ideologiska dubbelmoral. Kakan Hermansson, vilken jäkla kvinna. Hon är allt. Hon är rolig och smart, vass och varm, begåvad och modig. Inte nog med det! Kakan Hermansson är även en kvinna som har bett sionister dra åt helvete, anklagat Israel för folkmord och påstått att etablerade medier fejkar nyheter om attacken på Israel. Kakan Hermansson var trots detta extremt välkommen till Farah Abadis SVT-program Sverige bara 6 månader efter sina antisemitiska poster. Och detta helt utan ursäkter. Jag är så glad för att jag får vara här med Varför dig. det? Ja, men du är så mysig och känns som jag känt dig lite länge. Samma mysiga Abadi slängde dock så sent som för 2 veckor sedan ut min folkkäre namne Henrik Brandajo Jönsson ur studion efter att han dragit ett dåligt skämt om sexköp. Mitt problem är kort och gott att min kille är dålig i sängen. Vad tycker ni att jag ska göra? De ska gå till en sexolog. Han kanske ska gå till en sexolog. Ja, men lycka till att få honom att gå dit. Ja, det är ju jättebra att få honom att gå dit han där. ska kanske åka till Köpenhamn och betala för sex. Nej men snälla, Nej, men alltså snälla. vad fan är det du säger? Skojar du med mig? Nej, men Jag tror inte du kan vara med i den här panelen mer. Är det så? Ja, det blir för alldeles för jobbigt. Plumpa sexskämt upplevs så jobbiga att en man tvingas lämna studion på stående fot. Men en kvinna som skanderar “fuck off Zionist” och menar att etablerade medier sprider lögner för Israels räkning är inget problem alls för medverkan i Sveriges Televisions mys-tv. Detta är ett exempel på dubbelmoral inom public service. You win!
Ett annat exempel är den tidigare public service-profilen Cissi Wallin som under självrubriceringen “En skön tjej som tar plats” förtalsdömdes i sviterna av MeToo-utrensningarna år 2017. Om man har tagit ställning i politiska frågor eller kontroversiella frågor så kan man till exempel inte bevaka de frågorna, det säger sig själv. Detta hindrade dock inte Sveriges Television från att sända Wallins dokumentär om just den MeToo-rörelse som hon själv varit starkt politiskt engagerad i. Vid ungefär samma tillfälle dömdes den tidigare frekvente public service-medverkanden Paolo Roberto för sexköp. Roberto bad offentligt om ursäkt, men fick gå från hem och gård och har sedan dess aldrig återsetts i TV. En dömd public service-kvinna får göra en SVT-dokumentär om hur orättvis domen är. Men en dömd man som bett om ursäkt får aldrig komma tillbaka. Detta är ett exempel på dubbelmoral inom public service. You win! Den populära rapartisten Yasin tilldelades år 2021 public service allra mest prestigefulla radiopris P3 Guld. Detta hände samtidigt som han satt häktad för anstiftan till människorov. På P3 Guldgalan under lördagskvällen gick priset för årets artist till rapparen Yasin som sitter häktad misstänkt för stämpling till människorov. Ett år tidigare diskvalificerade public service skådespelaren och musikern Torsten Flink från Melodifestivalen på grund av misstanke om olaga hot och skadegörelse. Hur känns det här SVT:s besked att du inte får vara med och tävla i Melodifestivalen? Tråkigt, jättetråkigt såklart. Då jag trodde att det där dessutom var överstökat. Jag gjorde ett förhör för över ett år sedan. En häktad återfallsförbrytare från orten tilldelas ett av public service allra mest prestigefyllda pris, medan en åtalad vit medelålders artist diskvalificeras från Melodifestivalen. Detta är ett exempel på dubbelmoral inom public service. You win! Ännu ett exempel på public service dubbelmoral är hur den folkkära SVT-programledaren Gina Dirawi i sin blogg jämförde staten Israel med Hitler. Efter omfattande kritik tog hon tillbaka sitt uttalande som klumpigt och ogenomtänkt och tilläts strax därefter programleda Melodifestivalen inför miljonpublik. Inför efterföljande års roll som Mello-programvärd tipsade Dirawi sina 200 000 Instagram-följare om en antisemitisk bok. Detta med konsekvensen att Sveriges Televisions dåvarande VD Eva Hamilton ansåg sig behöva skydda Dirawi genom att bygga en mur runt henne. Vid samma tidpunkt tog public service nyhetsredaktioner återkommande avstånd från Sverigedemokraternas kritik av Sveriges migrationspolitik. Det här strider mot principen om alla människors lika värde. Och mot bakgrund av det här så vill Aktuellt understryka att redaktionen till fullo tar avstånd från detta uttalande. Jimmy Åkessons uttalande här i inledningen var grovt generaliserande och SVT tar avstånd ifrån det. När en ung kvinna från Mellanöstern återkommande delar grovt antisemitiskt innehåll bygger Sveriges Television en skyddsmur runt henne. Men när ett demokratiskt framröstat parti framför kritik av Sveriges migrationspolitik tar nyhetsredaktionen offentligt avstånd. Detta är ett exempel på dubbelmoral inom public service. You win! Låt mig understryka att denna video varken tar ställning för eller emot dessa enskilda individers beteende, utan istället riktar in sin kritik på public service-bolagens ideologiska slagsida och de trovärdighetsmässiga problem som denna medför. Tendensen är dock omöjlig att missa. Rasifierade,
feminister och vänsteraktivister beskyddas, förlåts och tilldelas enorma programportföljer nästan oavsett vad de gör, medan män med högersympatier attackeras med näbbar och klor. Detta tillstånd brukar vara lätt för public service-bolagen att avfärda som fake news eller högerpopulism, men situationen kompliceras i detta fall av att även Sveriges Televisions värdegrundskollega Amanda Sokolnici faktiskt drar ungefär samma slutsats. För att det här, tror jag, handlar om en härlig, frejdig vänsterkvinna. Och då uppfattas de här väldigt, väldigt grova sakerna mycket mindre allvarliga. Nej. Antisemitism, när det kommer med en mustasch, vi känner nu också till den som kommer från Mellanöstern, men när det kommer från vänstern, i synnerhet en kvinna som har en härlig, god aura, så är det så mycket svårare att se det. Poängen är inte att Stina Wolter eller andra vänsterpersoner borde straffas hårdare eller till och med deplattformeras. Tvärtom vore det önskvärt att alla dessa röster ofiltrerat fick komma till tals i olika privata medier med olika inriktning, så att medborgarna själva kan få avgöra vem som faktiskt är värd att lyssna på. Men jag tänker snarare att det hade varit en fördel om hon är ett program där hon talar om politik, då har människor möjlighet att istället klä av hennes argument. Problemet är att public service både är så medialt dominant att det påverkar hela befolkningens verklighetsuppfattning och samtidigt har en så homogen företagskultur att man är oförmögen att varsebli sin egen ideologiska slagsida. Som konsekvens blir public service beslut rörande vilka människor som ska synas och vilka människor som ska plockas bort ideologiskt normerande för hela den svenska befolkningen. Detta innebär att public service ger både Stina Wolter som person och de åsikter hon framför en normerande OK-stämpel när hon tilldelas ett eget mysprogram. Detta illustrerar hur demokratiskt farligt det faktiskt är att ge en enskild skattefinansierad mediajätte ett så stort moraliskt inflytande över befolkningen. I synnerhet när organisationen dessutom präglas av aningslös dubbelmoral där man på ideologisk grund bedömer olika människor på olika sätt fast för samma typ av förseelser. Framförallt antyder public service oförmåga att hantera just antisemitism, att man som organisation faktiskt står så nära Wolters, Diravis och Kakans perspektiv. Att man helt enkelt inte uppfattar förnekelse av våldtäkter, mord och död som särskilt allvarliga. Samtidigt beskrivs jag själv som ett kontroversiellt namn med ett högt konfrontativt tonläge eftersom jag på ett artigt och konsekvent sätt efterfrågar mindre stat och mer frihet. Detta är ett exempel på dubbelmoral inom public service. Givet public service självbild som en absolut nödvändig bastion för att försvara Sveriges liberala demokrati är allt detta ett enormt underbetyg. Jag ställer mig därför härmed till förfogande för att helt kostnadsfritt leda ett eget frihetligt program i Sveriges Television för att balansera denna företagskulturella ideologiska slagsida. Och detta garanterat utan antisemitism. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser public service normativa dubbelmoral vara skadlig för Sveriges demokrati. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.